Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna för säsongen. Och Roems Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Nu drar friidrottssäsongen igång. Och en höjdpunkt är ju IF Götas Folksam Grand Prix på Tingvalla IP den 22 juni. Glimt Sport har träffat IF Götas Lova Perman, en lovande löpartjej som satsar på 400 meter. Och Henrik Larsson, Sveriges snabbaste man de senaste åren. Samt klubbchefen Johan Engberg. Nu rullar ut i säsongen igång här. Ja, exakt. Och det ska bli jättekul. Och man känner liksom en sug efter tävling på alla nivåer. Allt från våra bästa som vi har hört här. Och sen också de yngre är sugna på att tävla. Det är viktigt med tävlingsmomentet för att hålla liksom gnistan vid liv. Så då. Tredje IF Göta då, om vi tittar på potentiella tävlande här då, OS och allt möjligt som kommer under sommaren. Vad tänker du? Nej, men vi går igång nu med säsongen och på söndag börjar Diamond League-säsongen. Nästa helg har vi laget som kval för killarna och vi har en liten tävling här på hemmaplan med friidrottsgymnasiet också nästa helg. Så att nu drar det igång och nu ska det bli spännande att se. Och vi har ju många som har siktat på juniormästerskap, men sen finns det också ett par stycken som har OS i tankarna såklart. Så att det är spännande. Vad tänker du med eventuellt OS-deltagande här då? Det är ju framme i senare under sommaren och rätt så tuffa kvalgränser. Ja, väldigt tuffa kvalgränser och det gäller att man hittar en bra nivå och kan klättra med och samla rankingpoäng då, som det ser ut just nu. Så att fram till och med 29 juni så har man chansen att göra bra tävlingar och det är ju framförallt Henrik och Sofie och kanske några till som vill försöka och ha det i bakhuvudet, absolut. Och det här lag-SM och så där, det är ju också väldigt, det är ju viktigt för klubben att vara med och, och visa sin, att man är med långt fram. Ja, men det är absolut prioriterat för oss. I en helhet. Precis, och där får vi med toppbredden och det är många som bidrar i ett lag så det är jätteviktigt. Och som sagt, herrarna ska kvala till högsta ligan nästa vecka och sen så har vi tjejerna som är i finalen redan och kommer att göras upp någonstans i månadsskiftet juni-juli då. Och där har vi medaljchans, tjejerna är riktigt vassa just nu. Ja, fjötare, men friidrotten generellt då i Sverige här, vad tänker du det? Ja, men den är bra tror jag och framförallt så har ju svensk friidrott just nu ett koppel med storstjärnor med Armand Duplantis och Daniel Ståhl kanske i spetsen, men där vi har jättemånga. Ja, verkligen, och där vi har många där bakom också som är superduktiga. Och det där kommer ju sprida sig och det där kommer att märkas på rekryteringen precis som det gjorde 2004 till 2008 någonstans när vi hade de förra riktiga stjärnorna igång liksom då. Så att det här kommer att vara jättekul och därför känns det så bra timing att vi har nya anläggningar på gång här borta. Så att vi har som plan att kunna ta emot jättemånga mer ungdomar men också vuxna framåt och växa i föreningen. Det är ambitionen. Göta har ju varit viktigt i årtionden och mer än det, en 117 år gammal förening. Jag har ju hållit igång stan lite grann med de här loppen på så folk att någonting, även den som kanske inte tränar så mycket, ja men jag ska vara med i vårhuset, då får man röra sig. Kanske lite enkelt att kunna träna mot stadsloppet och det har vi ju inte nu, men ni tänker framåt lite. Ja, men man ser nu, vädret kommer, vaccinationen går bra och det kommer att öppnas upp lite. Vi vet ju att 1 juni kommer det att ske lite förändringar redan. Men det har varit ett tufft år såklart utan motionslopp, men nu vet vi att det finns lite och se fram emot och till hösten planerar vi våra motionslopp. Kommer komma ut med datum och lite mer information kring det ganska snart. Det känns bra att vi har tjuvstartat med vårhuset nu som vi fick till under den här veckan och där faktiskt vi aktiverat nästan 2000 damer i Värmland med omnejd. Och det känns som ett kvitto på att motionsloppen är heta just nu och att folk har ett behov av att komma ut och röra på sig och träffas. Liksom. Och nu när det blir bättre också, det är ju många som är fortfarande är kvar på kammaren som ni kan rycka upp då. Ja, men det är jätteviktigt och jag tror som sagt att vi kommer få se ett uppsving i det här och folk har varit ute och rört på sig individuellt nu, men nu så småningom kommer det också bli möjligt att träffas tillsammans igen och jag tror som du att de här loppen är jätteviktiga motivatorer för folkhälsan och för den enskildes motion hemma liksom. Det har ju alltid varit som vi säger januari, februari, mars, man har haft de här lopperna även om man kanske inte tränar stenhårt så vet man att man har det där framför sig så det blir lite bättre träning. Det är ju inte så att man behöver slå i taket. Nej, men precis. Nej, men jag tror som sagt att vi ser ett stort behov och vi ser med tillförsikt på framtiden och hoppas att vi kan liksom på ett säkert sätt genomföra våra lopp under hösten till att börja med och sen återgå till ett mer normalt 2022 sen då. Det är förhoppningen. Bra scenario här nu under 2021 om vi tänker på
elitsidan och de... Ja, men kan vi få igång våra aktiva och de får fortsätta vara skadefria? Såklart en dröm om att få med någon till OS-truppen. Ta någon medalj på lag-SM så småningom och sen ett SM i Borås i slutet på året. Så det, vi har många möjligheter. Vi har ett stafett-SM också. Det var mycket att försvara från förra årets framgångar. Så att, ja, men det finns mycket att se fram emot. IF Göta ska vara med där de har varit med genom alla år. Ja, men det måste vara ambitionen, absolut. Och framförallt på tjejsidan så har vi ett jätteintressant ungdomsgäng. Vi börjar också bygga fina löpgrupper på ungdomssidan och där har vi några grabbar som springer fort just nu också. Så att jag tycker att det är mycket att se fram emot, absolut. Ni har ju alltid varit bäst på tjejsidan, känns det som, men ni är på väg att få tag lite på killsidan också nu. Ja, absolut. Sen är det fortfarande så att vi har fler tjejer i ungdomsverksamheten än killar och det där är någonting vi vill jobba med så att vi vill attrahera fler killar också då till verksamheten. Det är viktigt. Det är lite speciellt för idrott. Det kräver ju sin tid och det kräver sitt engagemang. Ja, och framförallt är det individuellt så det är hela tiden upp till dig själv. Så. Men det är därför vi måste vara noga med att jobba med de sociala faktorerna också och gemenskapen och åka tillsammans på tävlingar, hitta lägermöjligheter och så. Och det har ju också varit lite svårt nu det sista så att det är någonting vi vill få igång igen. Och sen så ska ni ge de här feedback också under hela tiden, de som är ute och kämpar på arenorna. Ja, men så är det. Och där har vi ju duktiga ledare på alla nivåer. Och vi har lyckats öka antalet ledare nu under pandemin också, vilket känns bra. Och när vi nu ska bli fler och så där så är det jätteviktigt med just ledarna och deras engagemang. Absolut. Ja, Lova Perman, IF Göta. Berätta lite om dig själv. Ja, jag är en 400 meters löpare från IF Göta som springer lite 800 och lite 200 också. Går andra året på gymnasiet, men lägger mycket tid på att träna och tävla. Vad länge har du hållit på att träna så mycket som du gör nu? Alltså jag har alltid tyckt om att träna, men det var ju lite mer lalligt att säga, bara ha kul och leka och sånt där. Springa på bana började jag med när jag var 13-14 någonstans, och sen har jag väl kört ganska seriöst. Du går tvåan på gymnasiet och började ju få lite SM-medaljer och sådär förra året. Berätta lite om det. Ja, nej, men förra året gjorde jag ett jättestort steg i de flesta distanser. Jag tror jag sänkte mitt personbästa på 400 meter med 2,5 sekund. Liksom. Och det var alltså ingenting som jag hade förväntat mig eller alltså, knappt hoppats på. Så det var jättehäftigt att kunna ta det steget och verkligen här, känna att men, nu kan jag ha medaljchans på de stora tävlingarna. Liksom. Häftigt. Nu, hur har vintern sett ut? Hur har du lagt upp träningen? Vi har tränat mycket. Vi är en jättefin träningsgrupp som tränar med Jonas Asplund. Så vi har kört mycket träning ihop, men vi har också försökt att verkligen fokusera på att ha en balans så att vi slipper skador och sånt där. Vi har försökt stärka upp lite svagheter och men lagt fokus på att träna mycket men utan att man ska gå sönder. Du har sprungit 200, du har sprungit till 400, du har sprungit 800, 1500. Mm. 200 är naturligtvis bra för snabbheten, men vad kommer du landa på för distans tror du när du blir lite äldre? Jag vet inte. Just nu så tycker jag att 400 meter är bäst. Men jag har någon svag tanke om att jag kanske kommer vara 800 meter slappa här om 10 år. Men det är ju liksom, ska man springa fort på 800 så måste man ju kunna springa fort på 400 för att annars är det kört. Så jag lägger mycket fokus på 400 nu så får vi se om det blir längre distanser i framtiden. Vad är det för några tävlingar och mål du har under säsongen då? Nu ska vi börja om ungefär en vecka. Lite mer avslappnat på Tingvalla tillsammans med hela friidrottsgymnasiet. Och sen så tar vi igång på riktigt med Göteborgs GP på onsdag om en och en halv vecka. Sen kör vi lite intensivt med Sollentuna GP och Karlstad GP och så. Så får vi se hur det går. Förhoppningsvis så kan det bli JEM i Tallinn i slutet på juli. Och sen blir alla SM-tävlingar under augusti. Ja, det ser ut som att du har mycket att se fram emot nu. Mm, verkligen, det ska bli så himla kul. Och särskilt nu när liksom... Ska jag börja få lite publik och sånt? Det kommer bli jättekul. Bara tävla en massa. Vilken distans då? Kommer det bli 400 som kommer bli prioriterat till att börja med? Ja, i alla fall första 2 månaderna så blir det fokus på 400 meter. Men jag kommer ändå vilja testa lite och se hur fort jag kan springa på de andra distanserna. Jag har ett 100 meters pers som jag måste bli av med också. Då måste jag springa fortare hem.
Men inte längre än 800 meter. Det har jag bestämt. Du är ung så du har tiden framför dig. Precis, jag hinner, hoppas jag. Är det snart dags för tävlingssäsong? Ja, nej, men det ska bli riktigt kul och ja, taggad på att liksom få lite mer normalt år jämfört med vad förra året var. Då var det liksom noll publik och väldigt liksom anpassade regler och sånt där. Så det ska bli gött att få liksom lite mer normalt. Jättegenombrott 19 där då när du gör 10 och 20 på 100 meter. Då är det är ju inte långt ifrån världseliten. Nej, det är ju inte det. Och speciellt då när jag fortfarande var... Jag sprang 10-22 2018 när jag var junior fortfarande. Så jag har haft lite problem då sen där 2020. Och även nu i vintras då. Men jag tror det kommer kunna bli bra ändå. Jag känner liksom jag har fortfarande kunnat hålla igång kroppen. Det har bara varit liksom... Jag har inte kommit upp i den där tävlingsformen riktigt bara. Men jag känner redan nu och ser redan på träning att... Även fast jag håller igen lite att det finns väldigt mycket kapacitet. Så det ska bli kul att visa. 20, du tränar ju som vanligt, men vi glömmer det lite, eller? Vad sa du? Du glömmer 2020 lite grann. Ja, ja, vi kan dra ett streck över den bara. Ja. Men klev in direkt här då och gjorde bra tider på 60 här, 60 meter då, inomhus. Så att det finns där någonstans. Ja, nej, och det var ju med långt ifrån optimala förutsättningar. Definitivt, så där fanns det också mycket mer. Så det liksom visar på, som sagt, att kapaciteten finns. Det är ju en stor sport, 100 meter. Alla jämför sig med varandra, vad snabbt man springer och så där. Och för din del då så är det är ju små marginaler vart det ska ta vägen. Mm. Ja, verkligen så är det ju. Det man får väl kalla det, det är ju den mest konkurrenskraftiga grenen inom friidrott. Det är ju 100 meter som är liksom the main event på både OS, VM och ja, alla tävlingar egentligen då. Så är det ju. Det är ju definitivt en grej med högst antal deltagande och ja, det är liksom de snabbaste i världen. Så. Vad tänker du nu då inför denna säsongen? Nej, men alltså mitt fokus är att jag vill bara gå igenom och ha en helt skadefri säsong. Sen så vet jag att tiderna kommer komma, bara jag liksom får kontinuitet i tävlandet. Men tävlingsmässigt så är det är U23 EM. Som jag vann 2019, när jag var yngst då. Det var ju 99-97 och nu är det 99-01 i år då. Så jag är ju regerande mästare där. Så det är definitivt att jag ska försvara den titeln. Sen så även OS då. Det är ju ganska svår kvalgräns på 10.05. Men som sagt, jag sprang 10-20 2019. Och i min ålder, ja, från... 20, vad blir det? Från 20 år till liksom ska fylla 22 så tror jag inte alls att det är någon omöjlighet att kapa 1500 delar. Det känns ganska realistiskt faktiskt. Om allt stämmer då. Men det får väl bli mer en bonus. Jag känner liksom, även om jag skulle kvala till OS så är det ju liksom 2024 och 2028 som ska liksom vara mina, det jag ska vara i bäst slaget. Så. Men det vore absolut en väldigt rolig bonus. Så där som U23 EM där då, har du någon koll på konkurrenterna och så, var långt fram de är, eller? Ja, men alltså det är ju stort sett några av dem som, eller ja, båda egentligen som kom två och tre. De är ju 98 då, så de är ju för gamla nu. Vilka länder kommer de från? Det var Holland och Storbritannien där. Men det är liksom 99 främst från Tyskland och ja, Storbritannien igen då, som är ganska vassa, som jag har tävlat mot i ja, flera år nu liksom. Men jag är rätt säker på att jag är snäppet över även den här gången. Hur har träningen sett ut här då, under våren här då, innan du kliver ut och gör debut på utomhus? Nej, alltså den har funkat bra. Men vi har liksom fått hitta lite nya metoder och hålla igång kroppen. För som sagt, jag hade ju lite hamstringsproblem nu i vintras då. Det var liksom ingen allvarlig bristning eller så, men det var ju en överansträngning som hela tiden låg och störde liksom. Så det här man ligger och tränar max där, eller? Ja, man ligger och tränar max där och det är liksom, en muskel blir lite inflammerad och man inte ger en tid att återhämta sig så kan den liksom börja verka och påverka liksom sprinten som en helhet då. Så det handlar mest om att hålla koll på det, att man får skynda långsamt med träningen. Man får springa lite mindre på en träning än vad man hade kanske tänkt och sen utvärdera efteråt och se hur kroppen känns och sen så får man öka. Men säsongen liksom utomhus är lång och jag
har inget tvivel på att jag kommer liksom komma i riktigt bra form. Nej, vad du tänker det tidsmässigt och så där, vad tänker du för säsongen? Nej, men alltså det är ju minst, alltså det känns lite, låt säga när jag, om jag springer 500 delar snabbare så blir det till OS, men alltså under 10-10 så skulle jag ändå tycka det är godkänt. Och speciellt med som sagt att inte ha den bästa grunden att stå på då, från hela 2020 och egentligen nu i vintras också då. Så därför att jag springer under 10-10 då, som rent tidsmässigt. Mm. Tävlingar i Sverige här då, ett Grand Prix här i Karlstad till exempel, och det, du sa U23 VM, det finns lite OS, är det U23 VM som är den stora grejen eller vad? Ja, men alltså det är väl liksom, får väl vara huvudmålet, alltså det är ju svårt att säga, jag vet inte om jag kanske redan första tävlingen springer mycket snabbare än vad jag tänkt, då får man ju ändra lite i planeringen, men just nu så är det väl den U23 VM som är liksom huvudmål. Det är den här typen av, som du, 100 meter när jag står på gränsen. Det är bara att analysera efter varje och känna efter varje race. Ja, men så är det. Det handlar om att lyssna på kroppen och våga liksom. Det är något jag också lärt mig, att det handlar om att träna smartare och inte hårdare. Alltså, verkligen, du kommer inte springa snabbare med jättetuff träning om du har lite ont. Du springer snabbare med jättelite träning om du är smärtfri liksom. Så det är liksom den viktigaste delen. SM vill du vinna? Absolut. Fjärde SM-et, SM-guld på rad på 100 meter siktar på. Glimt Sport presenteras i samarbete med Custom Golf Scandinavia och Karlstad Club Fitting. Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna för säsongen. Och Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.